Andreas Grunet och jag, som jag så diskret talar om här. Jag jobbar med AP, jag har gjort det i många år och konsultar stora företag och myndigheter, små företag, om AP och strategier och hur de ska implementeras, marknadsföras och hur man tjänar pengar på det. Jag driver en sajt som heter Mashup.se där jag bloggar om AP på fulla muggar och har massa åsikter om dem. Jag, bland annat varje måndag så kommer jag ut med ett inlägg som heter API-måndag. Vad har hänt under veckan som har gått i Sverige och internationellt när det gäller API? Innan jag går vidare och pratar API, har alla förstått vad API är? Eller ska jag ta den förklaringen? Inga frågetecken? Okej. Ni får gärna stoppa mig när som helst i presentationen om ni har några frågor eller åsikter. Eller tycker att jag har helt fel. Så när jag har jobbat med Mashup.se och varit ute med kunder och pratat och varit på många konferenser och pratat med API, så får jag ständigt och jämt samma fråga. Finns det ett API som gör X? Finns det ett API som kan hjälpa mig att skicka sms? Finns det ett API som kan hämta saker från domstolsverket? Finns det ett API för att hämta platsannonser etc. etc. Min fråga är ofta så att jo, det tror jag. Och jag är inte riktigt nöjd med det svaret. Så jag har jobbat de senaste månaderna med att sätta ihop en katalog av svenska API. Definitionen av svensk är inte helt enkelt, så jag har tagit API som riktar sig mot den svenska marknaden, alternativt API med företag med svenska grunder, alltså SoundCloud är med, fast den sitter i Berlin. Jag är säker på att inte alla riksdagspartier är med under den definitionen, men så är det i alla fall. Så, API-katalogen. Syns inte helt och hållet där, vi kan scrolla ner lite. Här har vi lite olika API. Här har jag samlat från början, när jag publicerade här för ungefär en vecka sedan, 200 svenska API. Sen dess har det växt med 10%, så det är uppe ungefär 220 nu, för folk kom lite input att du har glömt det här, jag hittar nya och så vidare. Så har jag missat något så tipsa mig, jag vill ha det här så komplett som möjligt. Det sättet jag har hittat de här 220 API, förutom tips från väldigt hjälpsamma läsare, det är givetvis att jag känner till en del av dem redan. Och sen har jag googlat. Jag har gjort sådana långa Google-frågor för att hitta API, för det är väldigt svårt. Det är därför folk har frågat mig tidigare. Det är enklare att skriva jättelånga Google-frågor. Det har varit extremt svårt, för det är många svenska API som är väldigt, väldigt dåliga på marknadsföring. Om jag har svårt att hitta det, hur ska då en utvecklare som inte gör det här professionellt kunna hitta det och använda ett API? Om ingen hittar ditt API, varför har du spenderat en enda sekund på att utveckla det? Det är bortkastad tid. Gör något bättre. Ut och spela golf. Gör vad som helst. Det är helt meningslöst om ingen hittar API och kan använda det. Och jag är övertygad om att med de här 220 API:erna jag har i katalogen, så har jag kanske nått 40%, 50% av den svenska mängden API. För det är så många som inte ens är publika. De talar inte om att vi har ett API. Utan det kanske du kan få veta när du är betalande kund. Och det är ju inte något sådär jätteeffektivt sätt att marknadsföra sig. Jo, men vi har en jättebra tjänst. Om du bara betalar, så talar vi om vad vi har för tjänst. Inte helt optimalt. Så, ja. Du definierar ett API. För jag menar, liksom, vi som är lite mer med på förutsätt att det är dubbelriktad webbservice-anbud och så vidare. Det som nästan baserar. Men jag menar, många ser ju ett API som en, liksom ett XML-gränssnitt eller liksom till och med en filuppladdning och så vidare. Jag menar, hur har du resonerat när du tagit fram den här katalogen? Ja, dels för att jag skulle definiera svensk, det var inte så lätt, och sen definierar API inte heller helt. jag har sagt att det ska vara webbaserat på något sätt. Så att du skickar ett e-mail och får tillbaka ett e-mail räknar till oss som ett API. Att det ska finnas, det ska inte bara vara en dataexport, här har vi en jättestor selfie som du kan använda, utan det ska vara någon sorts, du kan ställa en vettig fråga för tillbaka den data du vill. Men det är ju inte så jätteexakt definition, så det har varit, ibland är det vissa gränsfall. Och en del API har inte tagit med, fast de påstår att de är API, har inte tagit med i katalogen för de har varit så dåliga. Du gör en egen liten bedömning. Exakt, det sämsta jag såg var när man skulle skicka ett sms, så skulle man göra en XML-fil som var 30-40 rader lång, väldigt avancerad. Sen skulle du FTP den här XML-filen till en FTP-server och då skickas ett sms. Där drog jag gränsen. Det får vara nog då.
inget FTP. Så nej, det är inte en exakt definition. Det går inte att göra en exakt definition. Så det är en del myndighetsdata som inte jag har med, för att allt de har gjort är rena datadumper. Så det är, ja, det är inte helt enkelt att definiera det. Så jag har ju sett vissa trender när jag har gjort den här API-katalogen. Det finns en del vanliga typer av API, ursäkta, jag kollar inte Twitter, jag kollar mina egna anteckningar. Rese- och kollektivtrafik-API är väldigt vanliga. Alltså reseplanering, Västtrafik har det för reseplanering här till exempel. När vi skriver en egen iPhone-app, snälla skriv en egen iPhone-app, det är den som är inte så bra. Då finns det API för det, samma i Stockholm och i Skåne. Det finns alltså många API för reseplanering och kollektivtrafik. Det finns en hel del API för att skicka sms som inte inkluderar FTP, kan jag nämna då. Många bra API. Vill ni skicka och ta emot sms så finns det mycket att välja på. Det saknas en del, det saknas från de stora aktörerna. Saknas det som Annika nämnde, Telia till exempel. Det är många små aktörer som har det här med sms-API. Men det finns gott om det väldigt. Om ni behöver sms till någonting överhuvudtaget i era appar eller era webbtjänster, det finns att ta. Ni behöver inte implementera det själva. Det är ett enkelt API-anrop som vilken tekniker som helst kan göra, i vilket programmeringsspråk som helst. Betalningstjänster är det gott om. Klarna, Payson, Dips, etc. etc. Vill ni ta betalt på nätet så finns det gott om API. Och det är ju trevligt för e-handlare till exempel. Man vill ha pengar och det är lätt att få pengar. Det är ju bra. Och i den branschen och också i e-handelsbranschen, som är också väldigt vanligt att e-handelssystem har API, har det blivit ett måste. Det är så pass många betalningslösningar på nätet som har API att du kan inte komma med en ny betalningslösning idag och inte ha ett API. Det går inte. Det är inte ens en konkurrensfördel, utan det är en sån här måste-checkbox. Ja, vi ska ha en webbsida, check. Vi ska ha en cool logga, check. Vi ska ha ett Twitter-konto, check. Vi ska ha ett API, check. Du måste. Det finns inget att välja på. Och det är samma om du har ett e-handelssystem och vill sälja saker. Om du är nordisk e-handel eller vad det än kan vara. Du måste ha ett API. För det vill ju e-handlare integrera med sin bokföringsfirma eller sitt lagersystem eller något de har hackat in själva för att hantera, som förutser hur mycket efterfrågan det är på stämplar där det står like på eller vad det nu kan vara. Så det är ett måste. Det är inte ett val. Och så kommer det att bli i alla industrier. Det här är inte ett val att ha ett API, utan det blir ett måste. För ni kan aldrig komma på alla de idéer som man kan tjäna pengar på er data. Ni kan aldrig ha alla de idéerna, och ni kan absolut inte ha all den tiden att implementera. Ni kan inte bygga iPhone, Android, Windows Mobile, Windows Super Home Edition appar själva. Det är bara bortkastat tid. Låt någon annan göra det som en specialist på det. Ni ska göra det ni är bäst på. Ha ett API så folk kan göra resten själva. Offentlig data är också en definitiv trend. Alltså myndigheter som kommer ut med data. Väldigt många av dem har en datadumpa, Excel-filer eller kommaseparerade filer som är väldigt, väldigt stora, väldigt dåligt strukturerade. Men det finns också väldigt mycket offentlig data tillgängligt. Vill ni veta allt om bevattningsprojekt i Kenya 1997 som Sverige har gett pengar till? OpenAid.se, det finns ett API och det är någon som har jobbat med det här till. Det finns API för det mesta. Arbetsförmedlingsplatsannonser, API. Domstolsverket, alla underlag för domar. Inte ett API än, men de jobbar på det. Och det här är exempel som Annika nämnde som företag säljer idag. De tar ut den här informationen själv och säljer den vidare till de som vill ha det. Det kommer snart vara gratis tillgängligt. Och för myndigheten betyder det också att de behöver inte hålla på och kopiera högar med papper och skicka ut. De sparar också pengar när de bär på tummarna ur och faktiskt gjort det här. För att inte tala om hur bra det faktiskt är för samhället att den här informationen kommer ut. SVT Pejl har gjort mycket jobb med brottsdata från Brottsförebyggande rådet. SVT Pejl har också ett API som man kan få ut den här informationen själv. Och du vet hur många uppklarade brott det finns i Göteborg till exempel. Eller hur många icke-uppklarade brott ännu värre. Ja. Tillbaka till det här med offentlig sektorn då. Vi vet att många API kommer att bli uppklarade gratis då. Men kommer de bli det, eller kan de ha tagit sina API eller vad de har
de kan ju fortfarande ta betalt för det ska vara självkostnad för att få ut offentlig data. Så de kan ju definiera det lite hur de vill. Kosta i och få ut papperskopier ofta. Vad tror du de kommer bli då? Kommer de ta... Det finns vissa myndigheter, SMH, som kommer att försöka ta betalt. Men i långa loppet kommer inte det gå. Men under en övergångsperiod så ja, de kommer att ta betalt. Det tror jag. Men det går inte att konkurrera med det i långa loppet, för vi har redan betalt för det. Varenda en av oss här betalar skatt varje månad för att finansiera den här datan. Det är en del av finansieringen. Vi vill ha tillgång till det. Så SVT Pale har då brottsdata öppet tillgängligt. De har tagit det från Brottsförebyggande rådet. Men de har organiserat och gjort det tillgängligt för andra. Och hela det här med miljonbrotten som ni kanske har sett på TV, det bygger alltså på analys av offentlig data. Och det har inte gjorts tidigare, men datan finns där. Så, om vi tittar på några faktiska exempel på offentlig data, så kan vi titta på lite svenska städer. Det finns tre svenska städer som jobbar mycket med öppen data. Tyvärr så är inte Helsingborg där jag bor, en av dem överhuvudtaget. Den som är bäst på öppen data är Stockholm. Förlåt Göteborg, men Stockholm är bäst sedan någon vecka. Hade det varit för en vecka sedan så hade det varit Göteborg. Men de har just nu Open Stockholm Award, alltså de har priser för användning av Stockholms data för att bygga appar, komma med idéer för hur man använder Stockholms data. Och i och med det har de släppt väldigt mycket öppen offentlig data. Plus att det finns som reseplanering, störningsinformation och så vidare för Stockholms tunnelbana via trafiklab.se där jag också varit inblandad. Så de ligger längst fram. Men stolt tvåa är Göteborg på grund av trafikkontoret här i stan. Bara. Ingenting annat. De har släppt väldigt mycket av PR. Du kan hitta cykelställ, parkeringsplatser, se restider beroende på vilken tid av dygnet och så vidare som du ska resa. Så vill ni göra någonting med trafik här i Göteborg så finns det. Trafikkameror, det finns väldigt mycket. De har en 8 av PR på trafikkontoret. Väldigt bra initiativ. Nummer 3, och det är faktiskt deprimerande att man hamnar på tredje plats på en sån här lista. Med att bara, den här staden har bara släppt kartinformation. På den här longitud, latitud ligger det ett dagis. Här ligger det en park och här roller det ett hem. That's it. Det är allt de har släppt. De har fått internationellt pris på grund av sin öppenhet. Och det är Örebro. Och att de kan ligga på tredje plats och gjort så lite. Det säger rätt mycket om hur långt fram kommunen i Sverige ligger. Jag vet och jag är involverad i samtal med en stor svensk region. Så jag hoppas de släpper väldigt mycket data. Och jag vet att Västra Götaland har lite information om hur man hittar vårdenheter, alltså vårdcentraler och så vidare. Men det är inte mycket som har hänt än, men det kommer. Stockholm, Open Stockholm Awards som är just nu kommer att förhoppningsvis belysa det här och hjälpa till att driva på utvecklingen. Så om vi tittar på några riktiga exempel på några av er. Nu har jag mycket mer här än vad jag hade tänkt, men vad jag nu hittat att hinna med. Flatter. Ja, där finns det i API-katalogen. Har ett väldigt bra API. Som ni använder Flatter för att i princip ge drift till duktiga bloggare. Alltså betalar lite pengar. Så finns det ett API om ni vill bygga applikationer på det här. Och detta är en konkurrens för det. De kan inte komma ut med någon sorts betalningslösning överhuvudtaget utan ett API. Som jag nämnde innan. Det går inte. Man kan inte konkurrera då. Ska vi se vad vi har med något. Det här är ett väldigt intressant API. Nordnet. Vill du ha information om aktier, fonder, vill du köpa aktier, sälja aktier? Det finns ett API från det. Från Nordnet. Det finns inget API från Avanza, även om de funderar på det. Det finns inget API från de stora bankerna. Eller i alla fall inga officiella API. Det finns folk som har sniffat iPhone-trafik från deras appar och dokumenterat. Och så vill ni, så finns det faktiskt API till Länsförsäkring och Handelsbanken dokumenterat. Men inte officiellt supportade. Men Nordnet ligger långt framme och det ska de absolut ha kredd för. Så vill ni göra en app där man kan kolla in Apples senaste aktiepris och se om det kostar en iPad eller två iPad att köpa en aktie idag, så kan ni göra det Nordnets API. Det här är ju en lite intressant resonemang då. Med de här tjänsterna, det är liksom att säga att det inte finns ett API till en iPhone-app. De här tjänsterna är ju sin tur kopplade med ett API till blåsen. Ja, absolut. Så det menar, vad drar du gränsen för vad det liksom inte är sunt att erbjuda ett API? Jag tycker det är lite kaka på kaka att Avanza skulle ha ett API, för Avanza äger ändå en slutkundstjänst för att komma åt
Jo, men vad tjänar de pengar på? De tjänar inte pengar på att du går in på avanza.se. De tjänar pengar nej, på att du faktiskt gör... Jag menar rent generellt, alltså hur kan man resonera var det ska finnas ett API och var det inte ska finnas ett API? Finns behovet, ska det finnas ett API? Ja, men det är för att kunderna inte känner till att de egentligen tillhandahåller en mellanhandstjänst. Eller att kunderna föredrar det namnet, de har redan avtal med Avanza. Absolut. Avanza kanske tillför analys, paketera om data. Mm. Ett exempel på exakt det du nämnde, ska vi se om jag hittar det i alla mina tabbar. Ja, men det var ju svaret på frågan. Sig. Jo, men jag har ännu bättre exempel, så låt oss svara det. Systembolaget har ett API. Här är det lite sådär gränser, det är datadubbel API, men... vill ni ha information om deras, hela deras sortiment, öppettider och vilket vin som är bra att äta när man äter gås? Det finns data från Systembolaget. Men det är i princip en stor dump. Du får jättemycket data. Det är väldigt svårt att använda. Så, det tog inte lång tid innan någon smart kille byggde ett API ovanpå den här datan. Alltså han har tagit Systembolagets hela dump och organiserat om det så du kan ställa en vettig fråga. Vilket vin ska jag köpa om jag vill ha mest alkohol för pengarna? Sådana vettiga frågor. Det finns ett API för det som är byggt på existerande dag. Så där fanns behovet. Det tillför värde. Okej, det verkar poppis. Ja, men nu pratar om... Ja, det finns API för allt möjligt. Vill ha API för slumpvis utvalda bibelcitat på svenska? Det finns det. Jag kan fortsätta hela dagen med exempel. Men jag vill göra reseplanering i Stockholm. Det finns API för det. Vill ni gå på Debaser i Malmö eller Stockholm och kolla vad de har för evenemang? Det finns ett API för det. Dessa är alltså en klubb där ni kan komma åt deras evenemang via ett API. Det är inte bara myndigheter, det är inte bara stora radiosystem, utan det kan alltså vara en konkurrensfördel för en klubb att göra det. Stockholms filmfestival har det, Malmöfestivalen har det. Jag har 220, så jag kan hålla på att prata om det här rätt länge, men det finns jättemånga exempel. Och det här är bara början. Det är liksom bara början i Sverige på det här med API-utvecklingen. Det kommer mycket, mycket mer. Och det som jag tycker fattas när det gäller API i Sverige, det är inte datakällor. Det finns mycket data, det kommer med, men det finns väldigt mycket. Men det är folk som använder det här och gör någonting med det. Så det är en av anledningarna till att sätta ihop API-katalogen. Att titta här, detta finns. Behöver ni ett SMS-API? Men har ni 10 stycken, väl det ni tycker bäst. För det var väldigt svårt innan att få den översikten. Det har inte funnits den översikten innan. Så jag hoppas verkligen att fler som kan skriva iPhone-appar eller bara har en idé om en webbtjänst kan in och titta, vad finns det för data vi kan bygga det här på? Vad kan vi göra med det? Så innovationen kommer igång. Har ni någon sorts webbtjänst eller någonting, en kommunsida eller vad som helst som ni är ansvariga för, titta vad det finns för information ni kan hämta. Kanske vill ni ha mer turister till er kommun? Ja, då finns det ett API för att hämta alla kulturminnesmärkta platser i kommunen. Det är bara att hämta det, bilder, kartpunkter och allting in med det. Det finns alltså väldigt mycket information. Vill ni veta, är den lokala frisören är bra eller inte? Det finns API för det. Och nu har hjälp kommit till Sverige också, så då blir det ännu mer API för just den grejen. Det finns alltså data för nästan allting. Så börja bygg, börja använda. Och som del i liksom min lilla halleluja-kampanj för att få fler att använda API så tänkte jag... nu, så jag hoppas allting funkar, men jag har inte lugnat. Nämna att jag drar idag, just nu, igång en tävling om Sveriges bästa API. Och det är... bäst funktionalitet, snyggaste logga, coolaste namn. Ni får definiera själva vad ni tycker är bästa API. Men jag vill liksom utnämna bästa svenska API så att vi tillsammans kan ge dem mer uppmärksamhet. Förhoppningsvis ge tryckmedia och tv-media och så vidare någonting att prata om. Någonting väldigt konkret. De här är duktiga. Är det SJ? Är det lokal startup? Är det arbetsförmedlingen? Jag vet inte vem det är. Men gå gärna in och titta på de här, rösta på dem när jag startade här i morse och laddade den här sidan så många som hade röstat. Det var bara jag. Men det är alltså, in och rösta på alla de här skivorna som finns i katalogen. Fattas det något så finns det sätt att lägga till det. Eller bara mejla mig och upptaga mig i korridoren. För jag vill ha hela listan. Och det använder jag Google plus ett. Knappen, det är bara ett Google-konto och tryck på det ni vill ha. Tryck på allihopa om ni vill rösta på allihopa. Det skulle jag vara tacksam med. Och på det här sättet så hoppas jag att vi kan
belysa de fina, eller riktigt bra svenska API som faktiskt finns och få fler användare till dem. Och också få igång andra företag att öppna upp sig och publicera sin data. För att de ser vilka konkurrensfördelar det har. Det var mina 20 minuter. Har ni några frågor? Jag har en fråga. Finns det ett API för API-katalogen? Inte än. Google har ett 60-tal API och de har faktiskt ett API för att kolla vilka API de har. Så jag borde göra samma sak. En sak i taget. Men om du vill så kan du gärna, jag kan ge dig tillgång till alla data, du kan göra det väl. Fler frågor? Vill ni prata mer så... Får jag göra en inbrytning? Jag tänkte på dig som pratade om Nordnet där. Om man tittar på den här väldigt framgångsrika tjänsten Mint.com i USA, där man alltså enkelt kan samla hela sin ekonomi och man kan titta vad har jag, hur mycket har jag använt på kreditkortet och hur går mina fonder och mitt lönekonto och allting sånt där. Det är i princip omöjligt att göra i Sverige därför att bankerna släpper inte in någon, utan då ska du sitta och manuellt i så fall skriva in, och vem gör det? Så att Nordea här, vad det såg ut på beskrivningen i alla fall, så ger de en tillgång till användarens konto, vilket betyder att det är en första sätt att kunna bygga en sån plattform för mig som konsument där jag kan få en överblick från olika kreditkort och banker och fonder och sånt där på ett enda ställe. För det är få som använder bara en enda bank. Och behovet finns ju eftersom det faktiskt är så att folk sniffar trafiken mellan bankernas iPhone-appar och servern och dokumenterar det. Mitt Saldo är en app som håller reda på saldo på alla de stora svenska bankerna, och Björn Sollar, Petran, som har gjort det, han har just dokumenterat de här API-erna. Så det går inte att hålla ett API hemligt när behovet finns. Någon kommer att sniffa trafiken och dokumentera det. Men bankerna rör sig inte så fort. Men jag tror där också så för användarna kan vi nog tvinga framåt. Om vi säger att två av de stora bankerna skulle liksom börja släppa API-er, då kan jag tänka mig att i alla fall yngre användare tycker att det är så bekvämt att ha en sån här samlingstjänst. Så då flyttar jag från bank A till bank B som där jag faktiskt kan använda en sån här app. Det såg man ju till exempel när webbankerna började komma. Handelsbanken förlorade jättemycket kunder till exempel SCB därför att det gick inte att använda Mac till exempel på deras internetbank. Sådana typer, det har mer betydelse än vad man tror. Startar ni en bank idag så ska ni ha ett API. Så du vet.